Jag heter Katarina Jönsson Norling och jag är konstnär och ordförande för Konstnärernas Riksorganisation som driver projektet Konsten att mötas. Och det är jag väldigt glad och stolt över att vi har det projektet hos oss. Konsten att delta handlar ju om att konstnärer träffar andra konstnärer. De träffas i det här projektet. Och då är det Konstnärernas Riksorganisation som har kontakt med konstnärerna tillsammans med fotograferna och tecknarna ska också sägas. Så vi har alla konstnärerna hos oss. Sveriges konstföreningar har ju arenorna, så det gör att de här konstnärerna som möts som professionella konstnärer i sina konstnärskap, de får också tillfälle genom Sveriges konstföreningar att komma ut med sin konst och jobba med projekt tillsammans. Nu när vi samarbetar mellan Sveriges konstföreningar, KLYS och Konstnärernas Riksorganisation så är vi ju tre stora nationella organisationer som täcker in en stor bit av konstfältet. Och att vi på det här sättet kan samarbeta och dra nytta av varandras styrkor, det är det som också har gjort att det här projektet fungerar så väl och kommer att utvecklas ännu mer.